Vi fick massor med frågor till Jonna, I Am. Nu lagom till att skivan Blue släpps. Väldigt fint inramad här om fina bilder. Ja, tack. Väldigt fina. Måste jag säga. Är du redo för lite av alla dina fans frågor här? Ja, det tror jag. Ja, vad bra. Här kommer den första från Ian. Vad eller vem är din största inspirationskälla? Vad eller vem? Vad ska jag nog säga? Det är ju kanske låter lite konstigt, men det är väl projektet i sig som är det faktiskt. Så just för att det kretsar så mycket kring publiken och oss och vår relation. Så är det jätteinspirerande för mig att veta att de kommer att se och höra och de kommer att vilja veta. Det gör mig väldigt inspirerad. Och naturen gör mig väldigt inspirerad. Och jag är mycket i naturen. Väldigt mycket ute i ödemarken. Det är väldigt bra. Vad gör du där ute? Fiskar. Nej, jag är vuxen så att det är naturligt att man söker sig till avskildheten. Ian, han undrar också, hur går skapelseprocessen till I Am? Det är en väldigt lång process. Blue har tagit 2 år att göra. Exakt faktiskt 2 år nu. Det börjar med att skriva musik. Och det gör jag. Och sen gör Claes och jag det tillsammans. Och efter det börjar vi spela in musiken i vår studio. Och efter det så börjar jag ta de visuella historiebitarna som finns i texterna som har processats i hjärnan under tiden och skapar en visuell del av den här skivan. Och det tar ju ungefär 1 år det också. Det har gjort det, det borde inte göra det om man är superproffs och jätterik. Men det tar lite tid. Signaturen Neil23 undrar om vilken av alla de konserter som du har gjort, vilken som du minns bäst och varför? Det är jättesvårt att svara på. Jag minns Queen Elizabeth Hall i London, vilket var min första konsert utanför Sverige, tror jag. Där vi spelade för sittande publik och det var fullsatt och det var den första gången vi var i England. Det var 2 år sedan. Och det blev väldigt speciellt för det var väldigt många där som hade följt oss länge. Jag kände igen så många. Det var en fantastisk upplevelse. Och jag gick ut i publiken och fick vara nära dem. Det var fantastiskt. Och det menar folk som har följt dig virtuellt då, alltså via... Precis. Användare kan man väl kalla det. Ja, så plötsligt då fick du ett ansikte på... Ja, och det var väldigt, väldigt härligt att ta med sig det efteråt och nu också veta mycket mer om vad det är för människor som följer. Men alla konserter vi har gjort har varit fantastiska. Vi har inte gjort så många, utan det har varit ganska begränsat. Det är en svår sak att turnera för oss, för att det är mycket att ta med sig runt. Jag minns från Music and Arts här i Stockholm 2012. Mycket minnesvärt. Tror du att en enskild person kan förändra historiens utveckling? En liten enkel och lätt fråga från Itnub, som jag uttalar här fel. Ja, det är jag helt säker på att en enskild person kan. Är du den rätta? Det återstår att se. Vad skulle du gjort om du hade haft hade stått med spaken just nu? Ja, jag vet inte. Det är en jättesvår fråga. Finns det någon svensk artist du skulle vilja samarbeta med? Snälla, säg CEO, skriver Andreas Persson. Ja, förstår. Det finns det. Nu vill jag inte göra någon besviken här, men det skulle väl vara kanske José González. Varför inte? Som du träffade i det här
av Studio PSL. Precis. Varför det? Nej, jag tycker han är fantastisk som låtskrivare och sångare och gitarrist och verkar vara en väldigt fin person. Mm. Det känns också lite som när jag satt där inne och pratade med er båda att era sätt alltså, era funderingar kring världen att de är närbesläktade på något vis. Inte kanske nödvändigtvis de samma, men i närhet. Ja, men det tror jag. Jag tror våra världar är olika men liknande. Sen finns det många svenska artister som är väldigt bra. Det är ju någonting fantastiskt med Sverige just nu, att det är sån utveckling, att det händer så otroligt mycket. Bara de sista 10 åren tycker jag att det har hänt så mycket. Du är själv en del av det, men vilka andra tänker du på? Jag tycker bara att det känns som att jag tänkte inte på någon särskild, men jag tänkte på allt det som har kommit ut ur Sverige. Jag menar, det är väldigt mycket bra kvinnliga artister som har kommit fram. Det är ju fantastiskt. Jag tror att vi har fått lite mer ryggrad i Sverige. Faktiskt. Våga göra lite mer, chansa lite och sticka ut hakan, och det är roligt att se. Är det riktiga pälsjackor som du bär i dina videor och på scen? Nej, aldrig. Det är det inte? Nej. Det är naturfiber. Inte ens päls faktiskt. Men vi har gjort många videos också. Det är olika material såklart. Men det är aldrig någonsin ett riktigt djur som får sätta liv på spel. Nej. Den frågan var Hamoir som hade ställt. Vem är den blå kvinnan, undrar Pavel? Ja, vad betyder det, tror du? Vem är den Who blå? is the blue woman? Who is the blue woman? Ja. Blue med stora vasaler då, precis som andra. Ja, det är väl jag då. Får man anta. Vet du det, Pavel? Vad heter det? Vilket djur identifierar du dig allra mest med? Tack på förhand. Frågar Christer Linder. Det gjorde han. Vilket djur? Det skulle väl vara en häst kanske. Eller en val. Ett fritt djur. Ett fritt djur som inte står i en hage. Utan en vild häst kanske. Eller ett annat djur. Det var en väldigt svår fråga. Men det någonting som inte är tämt eller som är inburet? Ja, det skulle jag nog säga. Och har du med någon fråga till? Fråga på. Vilket är ditt favoritalbum? Undrar Mika. Favoritalbum av andra artister? Det framgår inte riktigt av frågan. Du kan ju svara för säkerhets skull på båda då. Både av dina egna och... Av mina egna har jag inga favoriter. Utan allting är ju kört, såklart. Av andras album så... Vilket är ganska roligt, men jag är ingen albumperson. Jag lyssnar på enstaka låtar mer, och det är väldigt roligt eftersom man själv gör man gör albumserier. Men jag gillar Come Trues väldigt mycket, och Cocteau Twins är väldigt fascinerad av och har varit länge. Så det är de här två mina favoritartister. Är det någon speciell Cocteau Twins eller låt som Lorelei tycker jag är en fantastisk låt. Elizabeth Fraser är en fantastisk sångerska. Verkligen. Ja. Spännande. Hade du tillräckligt med pengar för att genomföra alla idéer som du hade med videorna under ett fan? Vi jobbar ju utan pengar, kan man ju lugnt säga. Det är klart vi har någonting, men det har alltid varit så. Det har varit ett val jag har gjort för att kunna vara fri att göra vad man vill. Det är
en väldigt viktig sak för mig att känna mig fri att göra exakt vad jag vill. Och där får man betala på andra plan, vilket är då att man kanske inte når ut på samma sätt, eller man kanske inte kan använda sig av traditionella sätt att släppa sin musik på. Så att vilja ha mer pengar, det ger ju möjligheter på många sätt, men det begränsar kreativiteten, tror jag, för att du tvingas sätta din kreativa idé före tekniska lösningar med pengar. Och det har hjälpt oss, och det har varit hela grundstommen i det vi gör, både musikaliskt och visuellt. Men det är ju, visuella kostar ju mer att göra. Men vi får förlita oss på tid, och det är därför det tar lång tid att göra det. För det kräver att många personer vill lägga ner samma energi, samma tid och samma kärlek. Och det gör att det blir bra när det väl blir färdigt. Jonna, do you have a lot of people recognize you in the streets? Under Pavel igen. Är det många som känner henne på gatan? Man ser nog inte mig på gatan så ofta. Faktiskt. Jag jobbar väldigt mycket. Men nej, i Sverige händer det väldigt sällan. Sverige är ju inte så införstått med I am. Och det händer ibland. Och då blir jag för överraskad faktiskt. Men det har ju hänt oftare när vi har varit ute och spelat, såklart. Jag är ganska skygg och jag gillar att hålla mig undan. Jag tycker det är enklare. Men jag älskar att träffa de som följer. Så att det är en konstig paradox. Men lite både också. Ja. Man söker uppmärksamheten och så får man den utanför sitt forum, så blir det svårt att veta hur man ska hantera det bara. Ja, det finns ungefär 45 stycken frågor till. Minst. De loppar fortfarande in. Men det får vi ta en annan gång. Tack så jättemycket för den här extra frågestunden. Tack. Det var bara roligt.